allihopa! I den här videon vill jag visa er hur jag tvättar kläder. Jag vill visa er vår tvättstuga. Vi bor i ett hus och vi har en egen tvättstuga. En egen tvättstuga. Det här är vår tvättstuga. Den är mycket liten. Men det finns allt vi behöver. Det finns en tvättmaskin och en torktumlare. Det finns en vask. Det finns en torkställning med tvättlina. En torkställning. Det finns klädnypor. En klädnypa, klädnypor och det finns några galgar. En galge, flera galgar. Det finns ett strykjärn och en strykbräda. Det finns också en stor tvättkorg. En tvättkorg. Den är full med smutsiga kläder. Den är full med smutsiga kläder. Det finns tvättmedel. Det finns 2 sorters tvättmedel. Ett tvättmedel för vita kläder och ett tvättmedel för kläder i olika färger. Det är viktigt att välja miljömärkta tvättmedel. Det finns olika miljömärken. Välj alltid miljömärkta produkter när du kan. Så, tvättkorgen är full med smutsiga kläder. Jag måste sortera alla kläder i olika högar. Jag lägger alla färgade plagg i en hög. Jag lägger alla vita plagg i en annan hög. Jag lägger alla svarta kläder i en hög. Jag lägger sängkläder i en annan hög. Jag kollar att alla kläder ska tvättas på samma sätt och i samma temperatur. Det är viktigt. Jag öppnar tvättmedelsluckan och lägger i tvättmedel. Jag stänger tvättmedelsluckan ordentligt. Nu väljer jag ett passande tvättprogram och trycker på start. Sängkläderna tvättar jag i 60 grader. Nu är tvätten klar och jag måste ta ut den ur maskinen. Ibland torktumlar jag kläderna i en torktumlare. Jag lägger kläderna i torktumlaren och väljer ett torkprogram. Sen trycker jag på start. När kläderna är torra behöver jag hälla ut vattnet. Och ta bort luddet från torktumlarens filter.
Ibland får kläderna torka på en torkställning, på lina eller på galgar. Man sparar el och det är bra för miljön. Det är bra för kläderna också. Nu är det dags att stryka. Min man tycker om att stryka kläder. Han stryker alla kläder. När allt är klart viker jag ihop kläderna och lägger dem i garderob och skåp. Vad bra! Bra jobbat! Tack så jättemycket för att du tittat på den här videon. Vi ses i nästa film. Hej då!